Vad är Office 365? Din arbetsplats är inte längre bara fysisk, utan finns även i din dator, telefon eller surfplatta. Man brukar prata om en digital arbetsplats. Office 365 är en del av din digitala arbetsplats. Med Office 365 så får du många nya möjligheter för kommunikation och samarbete. Oavsett om du arbetar på ett kontor hela dagarna, du arbetar i stödverksamhet, i medborgarnära verksamhet, så kan du få tillgång till Office 365 där du befinner dig för tillfället. Eftersom att Office 365 är en molntjänst kan du skapa, redigera och ta del av information tillsammans med andra från din dator, telefon eller surfplatta. Det här kan du göra samtidigt som andra har tillgång till informationen, vilket gör att det blir mycket lättare att samarbeta. Vad menas med begreppet molntjänst? Många har nog redan idag en molntjänst privat. Det kan till exempel vara så att när du tar ett foto med din mobiltelefon så kan du sedan se den bilden via din dator eller surfplatta. Molntjänster bygger på att informationen sparas på en plats som går att komma åt via internet istället för den fysiska enheten som du använder. Och det är det här som möjliggör att du kan se informationen från olika enheter. Och att Office 365 är en molntjänst innebär att du kan komma åt program och information som du behöver i ditt arbete, oberoende av var du befinner dig, så länge du har en internetuppkoppling. På så sätt blir hela din arbetsplats mycket mer platsoberoende. Självklart kan du synkronisera information till din arbetsdator så du har informationen tillgänglig även om du inte har en internetuppkoppling. Med Office 365 får du som sagt nya möjligheter till samarbete. En ny funktion som finns i Office 365 är möjligheten att dela information. Att dela är inte samma sak som att skicka en kopia, vilket är det sätt vi ofta jobbat på tidigare. Om du exempelvis skriver i ett Word-dokument så kan du dela dokumentet med en kollega. Ni har då samtidigt tillgång till samma dokument och det en person skriver blir direkt tillgängligt för den andra personen. När du delar ett dokument kan du välja mellan visningsbehörighet eller redigeringsbehörighet. Med visningsbehörighet får den andra personen enbart tillgång att läsa texten. Med redigeringsbehörighet kan den andra personen också ändra på innehållet. Vilken delning du gör beror självklart på ditt behov för tillfället. Allt det här passar in i den övergripande tanken med det nya arbetssätt som Office 365 möjliggör. Vi ska inte längre tänka mitt material, utan istället vårt material. Genom att dela på information så kan vi sprida informationen lättare och vi kan undvika dubbelarbete. Om du vill ha mer och utförligare information om Office 365 hittar du det på webbsidan skellefteå.se/digitalarbetsplats. Där finns bland annat en uppstartsguide för dig som är ny användare av Office 365 i Skellefteå kommun.